Ja, Karsten, vi har lyssnat nu på dig när du har pratat om smärta i allmänhet och smärta vid diabetes. Och till din hjälp så hade du en violinist som heter Hugo. De spelade två stycken för oss. De var väldigt olika de här två styckena. Var det någon poäng med det? Ja, man kan säga att den första var ju huvudtemat till Schindlers list. Och jag tror att alla som har lyssnat på den känner någonting speciellt inför den musiken. Den är ju väldigt vacker, men den väcker mycket känslor om det som hände under den tidsperioden och kanske ja, det man själv tänkte på när man såg filmen och så vidare. Så det var mer att få det emotionella som händer hos människan när man blir påverkad av saker. Och det är det som påverkar smärta också. Och det andra som var egentligen övningsstycke som jag vet att Hugo Ticciotti gör ofta för att få igång fingrarna och gehöret. Det var egentligen för att visa hur mycket det behövs för att man ska fungera i det man gör. Han gör ju det många, många timmar varje dag. Och slutar det, som det gör för många av våra patienter med smärta, vad de än sysslar med så tvärslutar det. Då tappar de väldigt mycket skydd mot sin smärta. Så det var två olika saker. Men det här sista stycket var ju ganska, tyckte jag i alla fall, lite jobbigt att lyssna på. Det var nästan som om det var framkallade någon slags känsla av dysfori. Alltså man blev inte särskilt glad eller Nej, lugn av det. nej. Och man kan säga att det är ju oftast är det så att när man som musiker arbetar med en så pass svår, för det är ju ett svårt stycke som han gör. Och jag brukar även dra paralleller med idrottsmän och kvinnor som ligger på en väldigt hög nivå, som är lite mer än vad vi är vana vid. Då innebär det att när de får sluta med sitt starka engagemang i de här övningarna till exempel. Det är ett extremt exempel, men då tror jag alla förstår att får de sluta med det, då händer så väldigt mycket med dem. De får inte det här skyddet de har mot mycket annat. Men sen att det då kan upplevas av oss andra som väldigt speciellt, det var ju lite för att kanske väcka upp åhörarna så här sent på eftermiddagen. Jag tycker det är lite roligt att ta två helt olika saker. Brukar du använda Hugo Det när är du faktiskt det föreläser? enda. Han hade en gång en föreläsning som handlade, eller han ordnar en festival som heter Omodernt som är här i Stockholm en gång per år. Och då har han tagit in externa föreläsare och då ville han att jag skulle prata om smärta en gång. Och då tänkte jag, men varför kan vi inte göra tvärtom? För musik och smärta, belöning, smärta, det hör så intimt ihopkopplat. Så det här är första gången som vi gör så här och det kanske blir enda gången också. Han flyger runt hela världen och så. Så att jag tycker vi hade tur som hade möjlighet att höra på honom idag. Hoppas jag och du också tyckte. Ja, absolut. Ja, du säger att mellan 20 och 40% av befolkningen upplever smärta. Och frågan är då, får alla hjälp? Nej, undersökningar egentligen i hela Europa visar att någonstans kring en femtedel, 20% har en långvarig smärta. Och det är klart att det får man inte. Man har till och med visat att många av våra vanligaste kirurgiska operationer orsakar smärta. Så att vi genererar nog fler och fler per år istället för att hjälpa fler och fler. Och många måste ju ha sin kirurgi, så det handlar inte om det. Men man måste kunna ta hand om patienten med långvarig smärta. Så att nej, tyvärr, vi hjälper inte alls i den utsträckning som vi borde göra. Verkligen inte. Går det att Absolut, som smärtläkare så det är måste klart att det det? går, men jag tror att man måste föra upp det lite högre på agendan. Smärta är ju inte så där jättehott ämne, konstigt nog, för att alla känner vi oftast någon som har långvarig smärta eller så har vi det själva. En sån enkel sak som att föra in det på till exempel läkarutbildningen, det tycker jag skulle vara självklart. 1% av läkarutbildningen, det är 2 veckor. Kan 1% göra att 10% av de här 20 kan bli bättre hjälpta, då har vi en samhällsvinst utan dess like. Så att det måste upp på agendan, det är vad det måste. Jag vet inte om du såg det här programmet som gick på TV för några veckor sedan om placeboeffekten och smärta. Vad väckte det för tankar? Placebo är ju en jätteviktig funktion som hjärnan har. Det händer ju saker i hjärnan av placebo. Så att man kan säga att samma centra som svarar på morfinpreparat, på akupunktur, svara på placebo. Så det händer ju någonting rent kemiskt elektriskt i hjärnan, så det är inget hokus pokus. Och man vet ju att vid läkemedelsstudier så förväntar man sig att ungefär en tredjedel ska ha effekt på sockerpiller.
så att man försöker hitta det där som är lite bättre. Så att i ordet placebo tycker jag ligger också omhändertagandet. Så vad placebo egentligen säger för oss som är kliniska inom smärtvården, det är ju att vi behöver ta hand om patienterna på ett mycket bättre sätt och verkligen tro på vad vi gör. Så placebo, det är ett viktigt instrument, och kanske inte att vi delar ut sockerpiller, för det gör vi ju inte. Men det säger att det finns så mycket mer än bara pillret i sig, utan det händer andra saker. Man använder till exempel akupunktur, eller så här falsk akupunktur, och det hade effekt på patienten, så att smärtan lindrades. Ja. Och det finns ju många sådana som vi kallar för hands-on-behandlingar, där man verkligen tar på patienten och tar hand om dem. Alla studier, där ingår det ju att man måste följa upp patienterna mycket oftare än vad man normalt gör. Så är det ju oftast, och bara det gör att man känner sig mer omhändertagen. Mm. Och med det sagt så tror jag inte att akupunktur skulle kunna ersättas av fuskakupunktur eller skärm. Däremot är det nog så att det är svårt att visa effekten av akupunktur för att det finns en stor placeboeffekt i metoden i sig. Men det finns det ju med många andra metoder. Men den kanske inte har biverkningar som många piller har. Precis. Det var du också inne på, att alla piller som har effekt. Alla piller som har effekt ger bieffekter. Och i värsta fall så har man en medicin som inte ger en smärtlindrande effekt men som ger bieffekter. Och då vill man ju inte ha den medicinen. Och man kanske hade en bieffekt för att det var fel styrka. Man har inte haft en uppföljning, inte en kontakt med patienten som man ska. Återigen, det är inte pillret i sig kanske, utan det är hur man medicinerar, hur man kommunicerar. Så det är mycket, mycket i det här. Har vi olika smärttrösklar som individer? Ja, det har vi definitivt. Det har vi. Och det tror jag man kan gå till sig själv. Och de man känner att en del verkar få ont lättare, en del verkar inte bry sig. En del har inga problem med smärta för någonting annat händer i livet. Då börjar de få ont. Så att det är klart att vi har olika smärttrösklar, det har vi. Finns det studier som visar vilken typ av individer, om det är speciella särdrag hos de individer som har hög respektive låg? Ja, det finns det förstås. Men man har ju sett det på olika vinklingar. Man har ju sett att det har varit skillnad på män och kvinnor till exempel. Och så försöker man förklara varför det är så. Man vet att det kan vara skillnad på äldre och yngre, men där har man visat att det kan vara åt båda hållen. Så att skillnader har man försökt visa, men man får ingen klar bild på vad det är. Man vet dock att om man inte smärtlindrar en människa bra, till exempel efter en operation, då ökar risken betänkligt för att man ska få en långvarig smärta. Så att bra smärtlindring, det ska man ha, det vet man i alla fall. Finns det någonting som kallas för inbillningssmärta, alltså psykosomatisk smärta, som egentligen inte finns men som man bara upplever? Ja, jag tror man ska skilja mellan riktig inbillningssmärta, alltså den som är psykisk eller psykiatrisk. Det finns ju en sån, en psykogen smärta, men den är i alla fall i min värld väldigt, väldigt ovanlig. Nu har ju inte jag rena psykiatriska patienter, så att jag kanske inte ska uttala mig. Men det här att man inbillar sig, det är ytterst, ytterst ovanligt. Däremot är det ju så att det går ju inte att bevisa. Smärta är ju ett symptom som man berättar för sin doktor om. Det går inte att skriva oftast en diagnoskod på smärta. Och det gör att man möts av väldigt mycket misstro. Att frakturen är läkt, för det ser vi på röntgen. Din diabetespolyneuropati, den var inte så illa, har vi sett på den här neurofysundersökningen. Men det säger ju ingenting om smärtan. Och som sagt, långvarig smärta kan alla få. Och det är ju det stora problemet, inte att folk inbillar sig att de har ont, utan att vi inte kan bevisa att de har ont, och därför tror folk att de inbillar sig. Vilken kroppsdel är mest utsatt för smärta, som du tror eller ser det? Ja, det var en svår fråga. I många studier så brukar man faktiskt särskilja, man brukar inte räkna med huvudet och huvudvärk, för det är så många som har det, så att det tror jag det är nog det vanligaste. Men sen om man ser i stort så är det nacke, rygg. Så är det hos det stora flertalet. Tittar man hos diabetiker till exempel, så har de säkert också nacke, rygg ganska långt upp, som ju inte alls har med diabetesen att göra. Men sen har ju de också sin möjligtvis diabetespolyneuropati. Men det var ju det jag försökte komma ifrån lite under föreläsningen här, att man ska inte ta för givet att en diabetiker råkar ha
diabetes polyneuropati för att de har ont i benen. Man måste faktiskt prata och undersöka. De kan ha allt som alla andra kan ha också. Mm. Ja, är det någonting nu som du tycker att vi ska tillägga, som du vill berätta om som du inte gjorde på föreläsningen som hör hit? Nej, det har lite att göra med det här att föra upp något på agendan. Jag skulle hemskt gärna säga att Diabetesförbundet eller intresseorganisationer, att man tar upp smärta som en viktig del i behandling, i folkhälsan överhuvudtaget. Oftast pratar man hur mycket det kanske kostar, men man kommer inte till så mycket skott att man ska sätta dit resurser och göra någonting åt det. Jag tycker vi måste föra upp det. Det behövs mycket mer utbildning. Det är inte nya, dyra läkemedel vi behöver, utan vi behöver en förståelse för hur man bemöter en smärtpatient. Hur man ska fundera när man ska behandla dem. Så att det måste vi på något sätt föra upp på en agenda. En god diabetesbehandling, där ska det inte bara innebära att HbA1c är under kontroll, utan att patienten inte behöver ha ont eller att man i alla fall har gjort så mycket man kan åt den smärtan innan man säger att nu går det inte att göra någonting.